Hej på er och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag tänkte jag att vi ska göra någonting som jag har gjort tidigare, men det var typ länge sedan, typ när jag började med YouTube. Och sen såg jag när Therese Lindgren hade sin throwback-vecka att han gjorde det här. Och då gjorde också Felicia Bergström det här. Och nu känner jag att jag vill också göra det här. Och det är en gammal hederlig video som månadens favoriter. Det innebär alltså att jag i den här videon kommer visa lite favoriter som har varit lite extra speciella för mig den senaste månaden. Eller helt enkelt, det kan vara både produkter, kläder, inredning eller bara saker som är användbara som jag har tyckt om lite extra den senaste månaden. Så jag tänkte att vi kör igång med det. Jag vet inte riktigt hur många grejer det kommer bli, men en hel del saker, bra saker har jag att visa er. Så jag tänkte att vi kunde börja här inne i kontoret nu när jag ändå är här, så att säga. För att här har jag i alla fall tre saker, tror jag, som jag har blivit extra förtjust i den här månaden. Och vi börjar med den första. Det första ligger här på mitt skrivbord och det är min kalender. Alltså, för det första är det härligt att jag har gjort en egen i år. Så jag har bilder på mig själv på den. Men alltså bara själva faktumet att ha en liksom fysisk kalender istället för att ha i mobilen. Det älskar jag. Så jag rekommenderar verkligen att ha en kalender. Alltså jag har det varje år. Plus att det är ganska kul. Jag brukar spara dem också. Så det är kul, kan man gå tillbaka och kolla. Åh, vad gjorde jag 2016 den här tisdagen? Nu får man ju se upp sånt på Facebook också. Men det är kul att ha faktiskt. Jag är ju sån som alltid har skrivit typ dagbok och så också. Så jag tycker det är jättetrevligt med kalender. Och sen så har jag också ganska dåligt minne sen jag blev sjuk för 3 år sedan när jag var utmattad. Så det är väldigt skönt både att skriva ner det man ska göra men också kunna se vad fasen gjorde jag ens förra veckan. För att det är inte alltid jag kommer ihåg. Nästa sak jag tänkte visa ligger också här på skrivbordet. Och det är den här lilla grejen. Det är en laddare från Ideal of Sweden. Och jag fattade först inte varför ska jag ha den här. För att det finns ju ett litet problem och det är ju att man inte kan liksom använda mobilen medan den laddar, för den måste ju ligga där. Eller man kan ju använda den, men då måste man liksom klicka med den, den ligger ovanpå, man kan ju inte ta upp den. Men när jag sitter och jobbar här vid datorn så är det så skönt att bara kunna lägga den bredvid. Alltså jag sitter här och sitter och skriver på datorn liksom. Och då kan jag bara lägga den här. Så börjar den ladda. Den sista saken som jag vill tipsa om som befinner sig här inne på kontoret, det är den här spegelbrickan. Den visade jag ju redan när vi inredde kontoret och jag tyckte den var så fin redan då. Men nu har jag känt att nej, alltså jag tycker den är så fin att jag faktiskt vill ha en till. Så jag har beställt en till nu som jag har ute i vardagsrummet. Så nu har jag en bricka även här ute vid tvn. Alltså jag tycker den är så himla fin. Och man kan ju sätta lite vad man vill på. Jag har gjort en sån här installation till. Den är ett litet glöggglas för jag hade inga fler små vaser. Men jag tyckte att själva brickan var så himla fin. Och jag tänkte också att allt som jag visar i den här videon kan jag såklart länka om jag hittar det på nätet. Nere i textboxen. Ifall ni blev nyfikna. Här borta ligger också en av månadens favoriter. Fast han är faktiskt alla månadens favoriter. Och just nu sover han lite. Så vi ska vara lite tysta. Men om man fortsätter härifrån så kommer man in till köksdelen. Och här borta i vitrinskåpet så har jag en ny favorit. Det är de här tallrikarna. Alltså jag tycker att de här är så fina. Kolla på dem. Alltså jag älskar dem. De är lite så här annorlunda liksom. De heter Nordic Sand färgen. Och jag och Emil brukar äta på ett ställe som heter Art här i Stockholm. Som är en jättehärlig restaurang. Så verkligen tips om ni vill käka god mat. Gå dit. Men de har så himla snygga tallrikar där. Typ någonting i den här stilen. Så vi kände, vi vill också ha det. Så de är verkligen en favorit att äta på. Jag är inte så förtjust i att laga mat. Men jag gillar att äta den. Och då vill man gärna ha en liten fin tallrik ibland. Kanske om man har en bjudning eller om man vill ta en fin bild och så. Så de där är jättefina, verkligen. Vi fortsätter in i garderoben. Alltså garderoben är ju mitt favoritrum i hela den här lägenheten. Jag tröttnar aldrig på att hänga här inne, känner jag. Och här inne så har jag skaffat mig några nya favoriter inför våren. Och det är en byxdress och en klänning. Alltså jag är så taggad på att ha dem här. Jag tror jag ska ta med dem nu när vi åker utomlands. Jag och Emil ska åka på semester. När jag spelar in det här är det om 5 dagar. Så då tänkte jag ta med mig dem. Så ni kommer nog få se dem på bild på Instagram. Men jag tänkte att ni kan få en liten smygtitt redan nu. Och den första saken jag tänkte visa er är den här klänningen. Alltså,
hur fin. Jag brukar inte ha så mycket, alltså tro det eller ej, men jag brukar inte ha så mycket så här blommigt och färgglatt. Utan jag brukar vara lite mer så här svart och typ, det här är färgglatt för mig. Men jag är lite kär i den här klänningen. Jag tänker att ni får se den på Instagram sen. Så håller jag lite på halsen, men jag tycker verkligen att den är så fin. För den är så här figursydd liksom. Och sen har den så här band som man knyter lite rosett i ryggen. Och alltså färgerna är ju... jag älskar den här. Och den kommer från Selves. Men jag länkar den som allt annat i textboxen. Den andra saken jag tänkte visa... Gud, jag känner mig aldrig så kort som när jag ska ta någonting härifrån. Det är en ny byxdress. Ja, alltså den här byxdressbesattheten, det försvinner inte. Men nu sålde jag ändå några byxdressar på min bloppis. Och då kände jag, ja, jag kanske kan få ha någon ny då. Så det här är en ny byxdress. Och den har snörning, den har så fina färger, den har små fickor. Den här kommer jag också ha på mig på Instagram. Men, alltså den är så fin. Alltså, kan vi bara ta ett moment åt färgerna? Jättefin. Det är min nya favorit, tror jag, bland byxdressar. Och nu tänkte jag att vi går vidare in i badrummet. För att här har jag en... Alltså, det här är... Alltså, den förändrat mitt liv, känner jag. Och det är en sak som finns här inne i badrumsskåpet. Är ni redo att få era liv förändrade? Nej, men här har jag en hårbottens... skrubb, eller en hårskrubb. Den här har jag tipsat om på Instagram, men det är så många som frågar, vilken var det? Var finns den? Så jag tänker att jag ska visa den här och nu. För att många av er är säkert vana vid att så pila kroppen, att man skrubbar i duschen med någon så här kornig liksom kräm typ. Och jag har en sån för håret och hårbotten. Och det var faktiskt min frisör som tipsade mig om den här. För att hon använde den på mig när jag var där. Och jag bara, vad är detta? I need this in my life. För att den här skrubbar man alltså hårbotten med. Man kan dra ner lite i håret också och skrubba håret. För det ger ganska mycket glans också. Men det är så skönt i hårbotten. Alltså, man känner sig så ren. Det känns så fräscht. Alltså mitt hår, jag tvättar ju bara håret typ var sjunde till var tionde dag. Och jag tror att mycket av det beror på den här. Jag använder den här typ varannan tvätt och alltså den är så härlig. Jag älskar den. Och jag tänkte jag kan visa, den ser ut typ som en vanlig så här kroppsskrubb liksom. Men man har det i håret. För att komplettera den här så har det här märket Davines som det heter. Också en hårbottens mask. Alltså hårmask kanske några av er har testat. Det är som en så här... Jag menar en hårinpackning i princip. Men hårbottens mask. Efter att man liksom har sköljt ur den här peelingen. Då stoppar jag in den här. Det är så skönt. Den typ svalkar hela hårbotten. Den luktar så fräscht. Alltså håret känns så rent. Det blir så glansigt och mjukt. Alltså tyvärr så var det ju bara en sån här förpackning en gång. Men alltså jag tycker att den är så värd. Det här är allt mitt hår vill ha. En annan sak som jag har inne i badrummet som är lite av en favorit. Men den är ny faktiskt. Men jag har haft det förut. Det var jag krånglat till saker när jag ska berätta det. Det är en sån här. Det är en bettskena. Och jag har haft bettskena förut i mitt liv. Men nu har jag fått en ny hos tandläkaren. För att jag tappade bort min gamla ganska länge. Och sen när jag försökte få in den i munnen igen så hade tänderna typ flyttat på sig. För de rör sig lite. Alltid, så att jag fick knappt loss den igen. Så jag kände att jag behöver en ny. Och det här är ju då för att jag biter ihop. Eller gnisslar tänder på natten. Nu börjar den att snacka där inom med någon du menar Emil. Nej men, jag har den här på natten helt enkelt. Och det roliga är att när jag fick hem den här. Så fick jag också med mig något annat väldigt oväntat i en påse. Jag vet inte om ni är redo för det här. Jag varnar känsliga tittare känner jag. Den kommer i en sån här. Emil vill inte titta på den här. Så att ni får pausa och hoppa fram. Men det här är alltså... Oh gud vad konstigt det känns. En avgjutning av mina tänder. Som de alltså har gjort den här bettskenan. Ja, den är lika glad som jag. Men är inte det här lite sjukt att ha ändå? Jag vet inte riktigt vad jag ska... göra med den här, om jag ska liksom förvara den någonstans eller ha den framme som en inredningsdetalj. Men det kan väl vara kul att ha sin gom, liksom, sin tandrad.
ja. Men det var själva bettskenan som är favoriten. Men jag kommer säkert ha användning av den här också. Oj, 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 vänta bara. En annan sak här inne i badrummet som jag har börjat använda och uppskatta verkligen de senaste, men typ 3-4 månaderna, är ansiktshanddukar. För alltså jag har ju använt samma handdukar som jag torkar händerna på till mitt ansikte. Men no more. Här har jag nämligen en liten gömma. Där jag har massor av ansiktshanddukar. Och jag tycker att det är så himla himla bra. Så jag använder en ny sån varje gång jag ska liksom torka ansiktet. Typ morgon och kväll. Och Emil också börjat använda den. Det känns så himla skönt för hyn. Att man inte tar gamla bakterier från händerna och drar upp i ansiktet. Utan man tar en ny. Och jag känner att det verkligen har gjort skillnad för min hy. Alltså den har blivit mycket mycket bättre. Så det är verkligen recommend. Man behöver inte köpa någon speciell ansiktshandduk. Men bara att man inte kanske torkar sig med samma handduk. Både på händer och i ansiktet. Tips. Sen tänkte jag att vi skulle gå in här i mitt lilla sminkrum. För att jag har såklart några beauty-favoriter också den här månaden. Som har betytt mycket skulle jag säga för mitt ansikte i alla fall. Det första jag vill tipsa om är den här primern. Den heter Honey Do Me Up. Och ni som har kollat på mina sminkvideos och så vet att jag typ använder den här alltid. Jag älskar den, jag tycker den är så bra. Jag har till och med en helt ny här i skåpet. För att jag är så rädd att den här ska ta slut och att jag ska stå utan den. Så här är den nya. Och jag tycker att den här är så bra för att den ger huden så mycket fukt. Alltså även om man har typ en torr foundation eller vad ska jag säga ovanpå. Så blir den ganska dewy när jag har den här under. Och den är väldigt billig också. Alltså jag tycker den här är så bra och så värd sitt pris. Så den där gillar jag verkligen. Och sen måste jag visa en sak som jag vet att jag har tjatat om. Men den är så bra, den förtjänar att lyftas igen. Och det är en highlighter från Ofra. Jag har flera från Ofra för att när jag först hade testat den här så kände jag bara I need more. För att alla deras highlighters är så bra. Alltså de ger så sjukt mycket glow. Nu ser man typ inte riktigt i det här ljuset tror jag. Men jag kan lägga in en bild när jag såg mig själv från ett event. Och man såg min highlighter poppa så mycket. Och det var den här. Och den heter Rodeo Drive, den färgen jag har här. Men jag har några till och jag tycker att alla är jättefina, verkligen. Varje månads favoritparfym. Jag älskar den. Och det var så kul för att jag var med i en podd, jag vet inte om den har kommit ut än. Men med Gabriella Bark, och då frågade hon mig, som en så här, ja men en fråga hon ställde till alla. Typ, om jag skulle dö nu, vad skulle liksom jag göra för tecken så här hemma för att Emil skulle känna min närvaro typ, eller känna att jag var där. Och då tänkte jag verkligen på doft. För att, ja men som ni vet så gick min mamma bort för inte så jättelänge sedan på nyårsafton. Och vi behöver inte prata om det mer nu för jag blir ja, det är som det är, det är svårt. Men mamma sa en så himla fin sak och det var att hon hade varit i mormors hus. Och då hade hon, alltså nu efter att mamma har gått bort. Och då hade hon känt helt plötsligt från ingenstans här, en doft av liljekonvalj. Och mamma doftade ofta liljekonvalj. Det var liksom hennes där. Det var hennes doft. Så att jag tror att mamma kände hennes närvaro där. Och då tänkte jag så här, jag bara, när jag fick den här frågan i intervjun, jag bara, ja men då skulle jag kanske sprinkla lite warm cotton i rummet. För den har jag haft i flera år. Alltså säkert, jag vet inte, 10 år har jag nu använt den där doften. Så att det är min doft. Så, ja. Den är en favorit. Nu gick jag tillbaka på kontoret för att jag tänkte att jag skulle avrunda den här videon. Men då kom jag på ett sista tips. Och egentligen har jag redan tipsat om det här i min vlogg. Men jag tycker att det är så bra så jag tycker att jag vill tipsa om det igen. Och det är det här programmet på kanal 5. Alltså det är det bästa programmet jag vet just nu. Jag älskar frågesport. Alltså verkligen älskar. Jag har ju till och med varit med i Vem vet mest. Och typ jag har en våt dröm om att vara med På spåret. Och nu har jag även en våt dröm om att vara med i Alla mot alla. Så det rekommenderar jag verkligen. Det går klockan 10 på vardagar. Måndag till torsdag. Så det här var den här månadens favorit. Och jag vet inte om ni tyckte att det var kul. Så kan jag såklart göra det någon mer månad. Kanske inte varje
Eller det beror på hur kul ni tyckte att det var. Men jag kan ju absolut göra det någon gång igen. För att, men oftast dyker det upp mycket saker som man tycker är bra, men som man bara glömmer att tipsa för att man bara använder dem själv och njuter av dem i ensamhet, tänkte jag säga. Det lät som något helt annat. Jag tyckte i alla fall att det var roligt att få tipsa lite. Och nu ska jag gå in och se om Emil sover fortfarande. Det låter så, hör jag. Tack för att ni tittar på den här videon. Ta hand om er nu så hörs vi i en ny video om några dagar. Hejdå!